Med 5 dagar kvar till val så ska jag och Dick Eriksson gå igenom den senaste Demoskop-opinionsmätningen. Ja. Vad är ditt första intryck? Jo, det är ju att den största skillnaden mot valresultatet som är inom parentes här, det är att Sverigedemokraterna går fram med 3 procentenheter. Och det är ju ganska kraftigt. Det är ju nästan ett helt miljöparti. Ja, det är kul. Och det här med att de går upp och det här... Det är ju inte bara den här mätningen, utan det känns som det har varit en stadig uppgång för Sverigedemokraterna. Ja, Sverigedemokraterna ligger där 19-20% i de flesta mätningarna. Så det känns ganska stabilt. Det är de andra partierna som är frågan vad som händer. Ja, det är minus på väldigt många... Moderaterna, minus 1,5%. De låg ju ännu sämre tidigare. Och en del experter på statistik har ju varit kritiska till att det verkar märkligt hur lågt Moderaterna sjönk och därmed satt en debatt kring Moderaterna. Och så nu är de tillbaka på 1,5% back. Det är ju inte ovanligt att ett parti gör i ett val. Så att säga. Så det är liksom ingen stor förändring. Men det jag tycker är märkligt är att Socialdemokraterna ligger lite över sitt förra valresultat. Det tycker jag är märkligt med det facit som väljarna har av 8 års styre med skjutningar och elpriser och allt det här. Att de kan ligga kvar där, det tycker jag är förvånande. Och att Centerpartiet inte tappar mer, de ligger bara 0,5% under valresultatet. Ja, precis som du säger, man har haft ett facit i 8 år och speciellt de här senaste åren kan man ju säga har med gängkrigen har helt spårat ur. Vi har jättehöga elräkningar, jättehöga drivmedelspriser. Varför tror du att folk fortsätter rösta på Socialdemokraterna? Ja, de har ju sitt gamla förtroende, liksom att under 1900-talet så var de tidiga med att bygga olika typer av välfärdssystem. Så jag tror att många väljare vill tro att de ska lösa uppgiften, så att säga. Det är en förhoppning som man låter bli till ett val i politiken istället för att se vad som faktiskt händer. Och att den sittande regeringen har inte klarat av de problem som finns i verkligheten. Och då borde man ju låta den andra sidan få chansen och se om de lyckas bättre. Men här finns det någon sorts gammal förtroendekapital som de fortfarande kan leva på. Mm. Det är spännande. En sak jag reagerar på här, Miljöpartiet är... Vi har ju ett litet tunt 4%, men väldigt, väldigt nära 4%. Ja, precis. Och där har ju också statistiker sagt det att Miljöpartiet är det parti som systematiskt brukar vara överskattat i opinionsmätningarna. Mm-hmm. Att det är fler som säger att de tänker rösta på Miljöpartiet, men sen inte gör det. Och, så att i förra valet så tappade de väl ungefär, jag tror det var en procentenhet. Och nu ligger de på 4,3. Ja. Så tappar de 1%, då är de under spärren. Och då kommer de inte in i riksdagen. Nej. Då faller de undan. Så det ser mörkt ut för Miljöpartiet nu? Ja, och det här bekräftas ju lite grann av att det görs också mätningar på partiledarnas förtroende. Och där är det ju Magdalena Andersson, Ulf Kristersson och Jimmie Åkesson som ligger i topp. Mm. Och i botten ligger då Miljöpartiets språkrör och de minskar. Mm. Så att det kan vara ett tecken på att opinionen för Miljöpartiet ser inte särskilt bra ut. Va? Mm. Om man har en champagne hemma som man har avsatt för att just fira om Miljöpartiet åker ut i riksdagen, kan man lägga in den på kylning eller är det för tidigt att säga? Nej, jag tror man kan lägga in det på kylning faktiskt. Så att de här signalerna tyder på att det kommer att bli väldigt tajt för Miljöpartiet att klara spärren. Mm. Det är spännande och det är väl det som sammanfattar Demoskop. Sverigedemokraterna stadigt uppåt i de flesta mätningarna. Socialdemokraterna förvånansvärt går uppåt lite grann och Miljöpartiet. Ja, det kanske är dags att om ni nu har avsatt den där champagnen på kylning att lägga den på kylning nu. Stort tack till Eriksson för analysen. Och kom ihåg, det är 5 dagar kvar till val så glöm inte bort att kolla resten av våra analyser på opinionsmätningarna. Men med det sagt, stort tack för att ni har tittat på Riks.